Max? Ja, ja. Var sitter lungorna någonstans? Jag tror att de sitter typ här någonstans. All right. Men var sitter min lever någonstans då? Det borde väl vara... Som jag kan... Typ... Här tror jag. All right. Men då, då kommer min följdfråga. Var sitter min ändtarm någonstans? Oj, men det kan jag visa dig. Jag har lärt mig jättemycket idag, Max. Tack ska du ha. Ingen orsak, John.